Hej allihopa, gissas vad det är när jag sprang hit. Idag tänkte jag att ni ska få följa med mig och handla lite. Jag ska nämligen handla en del till några kommande vloggar. Då var det handla. Fina, vita, miljövänliga påsar. Det där vinet. Jag kunde inte riktigt filma där inne, det var så himla tyst. Men sjukt bra service. Nu går vi vidare till Coop. Då kör vi. Alltså. Nu kunde jag få inte rätt. Jag hade inte så mycket färska äpplar. Men vi tar persilja då. Äpplar och varma kanske. Det är gott. Det är till kaninerna såklart. Visste ni att gräs, lök är giftigt för kaniner och marsvin? En kolrot. En kolrot. Himla fina. Jag måste ha den blå. Jag måste väl ändå ha nonstop eller? Helt kort av. Den där silver har jag sett att alla har. Så jag kanske goes a little bit crazy with this one. Här är det lite för gott. Så där då drar jag hem. Hoppas att ni har en fantastisk dag. Så ses vi imorgon. Ciao, ciao! Det låter lite som Britney. Jag vet inte. Fast ändå inte, jag kan inte kommunicera vad det är.